Ja, det här är ju då en så kallad farajsbur som har byggt med träram och så kopparnät. Hur kändes det att bygga en bur åt sin son? Ja, det känns sjukt. Nu har jag bott i Oslo som jag... Det är ju sedan som ett stort smörgåsbord så här, som man kan moffa i så. Jag satt och tänkte att livet skulle bli så jävla bra. Vi hade hört talas om elöverkänslighet. Det hade vi gjort. Så det är klart det kan drabba andra, men att vi skulle drabbas det. The Ghost. De här tygen, det är bomullstyg och så är det små koppartrådar i dem. De stötte från sig mycket vågstrålning. Så har man ett folielager i väggen. Men nu går du aldrig ut nästan. Nej. Jag ska testa att stänga av kameran och se om jag känner något. Okej. Jag kan inte leva så här hur länge som helst. Det måste ut. Jag ser något.